Välkomna till Aktiedagen här i Stockholm! Jennifer heter jag och modererar bolagen ikväll. Och nu har det blivit dags att eh, välkomna upp Per Teike att inta scenen, VD för Cell Impact. Tack, Jennifer, och tack för möjligheten att presentera er ikväll. Presentationen är på engelska, men jag kommer att prata svenska. Jag hoppas det kommer att funka. Eh, moving Hygien Forward, står det här. och... Eh, det har att göra med att vi är ett bolag som existerar inom vätgassektorn, som gör väldigt mycket i ropet nu, när vi alla ska medverka till att ställa om energisystemet. Några snabba fakta om Cell Impact. Vi är baserade i Karlskoga, grundade 1999, tog oss an en ny strategi 2018, som innebär att vi lämnade maskintillverkning och nu producerar och levererar så kallade flödesplattor för bränsleceller och elektrolysörer. Vi är närvarande i Tyskland, Japan och Kina med vår egen personal. Vi är cirka 115 anställda nu. Vi var 10-15 personer 2018 när vi började den nya strategin. Och 100 av det vi producerar går på export. faktiskt. Om man tittar tillbaka på 2021, det kanske man kan undra varför man gör i maj, men det var ett ganska tyst år för oss förra året. Vi var väldigt engagerade i att Resakapital samtidigt som vi byggde upp bolaget. Så 2021 var ett stort år för oss. Vi la mycket på plats då. Det var ett spännande år på många olika sätt och vis, men det var ju jobbigt också på grund av covid. Mycket motvind. Men vi jobbade hårt med det och tog oss fram. Vi hade köpt och installerat mycket utrustning. Vi mer än tredubblade antalet anställda. Och vi tog emot en hel del bra ordrar, vissa av dem lite större. Och vi ökade på produktionen kraftigt samtidigt som vi jobbade hårt på våra värde och leveranskedjor för att lägga dem på plats inför framtiden. Och vi säkerställde en bra, solid orderbok som representerar en god del av den kapacitet som vi har installerat i Karlskogafabriken som är på totalt 6 000 kvadratmeter. 5 000 kvadratmeter produktionsyta. Hälften av det har vi byggt upp nu i vad vi kallar för fas 1. Och sen så börjar vi nu fas 2 som är kostnadsfokuserad jämfört med fas 1 som var rätt mycket en fråga om att komma igång väldigt snabbt. Och så reste vi då 350 miljoner kronor före kostnader också då. Och detta går vi in med då i 2022. Vi har äh, haft ett äh, starkt fokus på ett antal äh, bra kvalitetskunder sedan vi började den nya strategin 2018. Plug Power, eller Plug som de kallar sig nu, är äh, en av dem som vi har jobbat med sedan 2018. Och där eh, tog vi hem en order förra året på 42 miljoner kronor. Och Vi har en del andra bra internationella eh, kunder också som vi jobbar intensivt med. Vi växer tillsammans med våra kunder eh, och vi kan se att vi går från eh, den typ av applikationer som vi började med för några år sedan, nämligen gaffeltruckar, vilket är en väldigt vanligt förekommande applikation, applikation i den här industrin. Bränsleceller som byter ut blybatterier eller dieselmotorer. Men vi ser också att när vi växer med våra världsledande kunder så växer vi också in i andra segment. Så att vi ser inom en inte alltför avlägsen framtid att vi kommer att finnas både på väg och i luft och till sjöss. Jag pratar om att vi har haft ett väldigt starkt fokus. Och det här fokuset har varit nödvändigt därför att vi tog oss an en väldigt ambitiös strategi för att växa bolaget med ett produktionsfokus. Och det har betalat sig, som ni ser här på den här försäljningsutvecklingsgrafen. Någonting hände 2018. Vi fick ett kvitto på det att vi var på rätt väg. Och sen så har vi undan för undan jobbat oss djupare inne hos våra kunder och fått större och större ordrar. Så det har gått undan. Vi har haft fokus och vi har jobbat snabbt. Och vi har haft ett fokus på naturligtvis också att växa bolaget, vilket är nödvändigt i den här industrin. För att sedan så småningom när vi har fått lite skala börja jobba mera med kostnader och lönsamhet. Aktien, vi har 32 500 aktieägare från det att vi hade cirka 11 000 2019. Så det har attraherat en hel del nya investerare i det här bolaget, vilket vi glädjer oss väldigt mycket den gröna stapeln i det här diagrammet visar på volymen och den orangea kurvan då är priset på aktien, som ju tyvärr går neråt. Men vi är inte ensamma om det, även om förra årets resning av kapital i viss mån bidrog till detta. Vad är det då som driver vår sektor? Jo, det är vätgas som en grön energi och, eh, ni hör till exempel i FN-sammanhang att det pratas allt mycket mer om vätgas som en energibärare och att 2050 så kommer den slutliga efterfrågan på energi, på energi inkludera ungefär 20 procent vätgas. Så det är en jätteförändring eh, från idag när eh, vätgasen knappt eh, representerar en fraktion av en procent. Men, EU spelar en väldigt stor roll i detta, därför att EU har bestämt att det här med vätgas är av strategisk vikt. Så att för några år sedan här så lanserade EU någonting som heter The EU Green Deal. Och där ska man satsa 430 miljarder euro till 2050, men framför allt inom ett kortare perspektiv på cirka 10 år. Mycket pengar på att rulla ut stöd till grön vätgasproduktion. Och det här behöver man för att koppla ihop den förnybara sektorn, intermittent energi som sol och vind, och vätgasen då, som man spjälkar med elektrolys, där kan man då lagra energin som kommer ifrån den intermittenta kraftproduktionen. Det här handlar också väldigt mycket om energisäkerhet så politik, och vi ser ju nu just nu hur illa det ser ut med Europa som är alldeles för mycket beroende av rysk naturgas. Och här kan vi se att i framtiden, förhoppningsvis inte i den längre framtiden utan inom kort, att vi kan byta ut en del av naturgasen mot vätgas. I England till exempel så kommer man snart att börja föra in vätgas i deras gasnätverk som tar sig in i köken. Och det kommer att leverera en bra nytta, både till miljön, men också reducera beroendet av importerad gas. USA har ett liknande program och Repower EU här är en turboladdad EU Green Deal som har kommit till efter covid och som ju passar väldigt bra nu då i det här sammanhanget med det ryska kriget i Ukraina. Vi då, Cell Impact, vi har egentligen två applikationer. då, Bränsleceller som finns till lite här och var, fordon, båtar eller fartyg, flygplan, byggnader, datacenter och så. Noll utsläpp. Vi har också en annan applikation som heter elektrolys och det var ju den då som jag nämnde som spjälkar vatten och som producerar eller framställer vätgas som senare då kan användas till en energikälla. Och I mitten så ser ni en, en bild på en flödesplatta. Ehm, och den här flödesplattan går in i bränslecellen eller elektrolysören i en stack som är som ett litet batteri, kan man säga. Ehm, och det driver bränslecellen eller elektrolysören. Utmaningen med bränslecellen är det att det blir väldigt mycket av de här flödesplattorna. Här har vi ett exempel som, som handlar om den här utmaningen när det gäller att skala upp den här industrin. Vi ser här två exempel, ett bilmodellprogram och ett tungt lastbilsprogram. Men om vi tar det här programmet med bilar. Vi ser här hundratusen fordon. Vi har en bränslecell i varje fordon. Och I den här bränslecellen, som ett exempel här, så har vi 500 singelflödesplattor. Och Det blir då 50 miljoner flödesplattor. Och Det här kan man titta på då i produktionstermer och konstatera då att det här kanske blir en 5, 6, 7, 8 produktionslinjer beroende på hur det här produceras. Och Det är det här som är den stora utmaningen därför att den här multiplicatoreffekten blir enorm. Och Idag kan man säga att det finns ingen bra lösning på den här uppskalningen som behövs för att kunna hantera detta. Men Cell Impact då, inte bara det att vi producerar och levererar en flödesplatta som i sig då är baserad på mycket produktionskunskap och applikationskunskap. Men i botten i vår produktion så finns det någonting som heter Cell Impact Forming. Det här är en patenterad formningsteknik, de här flödesplattorna som är väldigt tunna, 0,1 millimeter tjocka, väldigt svåra att tillverka. Och Vi har en konkurrentteknik som ni ser här till höger på bilden. Stora konventionella maskiner som totalt sett kanske är 10 meter långa. 5 meter av maskinen kanske går ner under golvet, 5 meter ovan golvet och tar väldigt mycket fabriksyta och väldigt jobbiga att installera. Cell Impacts maskin då är väldigt liten, tre meter hög, en och en halv meter bred och kan installeras på ett golv. Låg investeringskostnad, låg kostnad att driva och är en alldeles ypperlig maskin för att använda i uppskalningar av den här typen av produktion. Som vi ser här, man kan ställa den då på, en, en, på ett, golv, ett standardgolv. Den använder inte eh, speciellt mycket vatten, om ens något. Väldigt låg eh, elkonsumtion. Det som är bra för oss i det här sammanhanget nu, när vi jämför med den här stora maskinen till höger som vi hade på den tidigare bilden, är att ledtiden på den här maskinen är betydligt kortare när vi nu har fått bra fart på vår värde och leveranskedja. Så medan den stora dyra konkurrenttekniken kanske tar 24 månader att anskaffa, så kanske vi kan hålla oss till en ledtid på mellan 3 till sex månader och i framtiden ännu kortare. Vi tror att vi ska kunna sätta ihop en sån här maskin på en vecka när vi väl har fått riktigt fart på leverans och värdekedja. Och det här är någonting som inte säljer, men det lämnar där, däremot bra, ett bra bidrag till vår affärsutveckling, för att vi kan vara snabba och vi kan göra det enkelt för kunden att själv titta in i framtiden och bestämma när man vill ha den här kapaciteten. Så jag nämnde att vi, vi kom igång 2018 med vår nya strategi. Bolaget är grundat 1999, men, men 2018 då så bestämde vi oss för att bli en producent av den här flödesplattan. Och det är en ganska krävande produktion. Vi har sju, åtta produktionssteg för att ta oss fram till en färdig produkt, vilket är en bipolär läcktät 2018 så bestämde vi då att på basis av en del attraktiva förfrågningar satsa fullt ut på detta. Och så småningom då så har vi kommit dit där vi är idag i den faciliteten vi har i Karlskoga 2500 kvadratmeter uppbyggt med modern produktion och 115 anställda. Och sen när vi tittar in i framtiden nu då så fortsätter vi medelst smart teknologi för att sänka kostnader och kunna växa upp verksamheten här i Sverige under de nästkommande åren och växa försäljning härifrån till runt om i världen. Men vi tittar ju naturligtvis runt om i världen på möjligheter att växa även i andra marknader. Därför att så småningom så är det väl realistiskt att tänka sig att man bör komma närma, närmare kunden. och så. Och därav vår närvaro då, i de här länderna som jag visade upp tidigare här, Tyskland, Japan och Kina. Så det var det hela. Sex minuter före slutet på denna tidsbudget Jajamän, då har vi gått om tid för frågor. Ja. Så om ni här inne har några frågor får ni jättegärna smsa in dem. Och ni som sitter hemma och kollar får jättegärna skriva frågor i live-chatten. Tack så mycket för presentationen. Tack. Vi börjar med mina frågor. Då. Du berättade om er patenterade teknik, cell Impact Forming. Mm. som ju är en grön och skalbar teknik. Ja. Berätta gärna mer om vad den här tekniken betyder för er och den gröna omställningen. Den här tekniken är ju den som attraherar prospekt och kunder till Cell Impact. De kommer till Cell Impact för att de har hört talas om den här väldigt lilla gröna tekniken i så mått att vi inte konsumerar vare sig vatten eller el i någon nämnvärd äh, utsträckning. Men sen är det ju skalbarheten. Som du såg här, den här stora jättemaskinen som vi tävlar med. Då. Och Det här gör ju då det helt plötsligt möjligt att tänka sig att man kan producera låt oss säga 500 miljoner eller en miljard sådana här flödesplattor. Och det blir ju en jättemängd maskiner som ska till för att producera detta. Så det är eh, nyckelnyttan med denna maskin som vi, som vi erfar. Då. Och Finns det några jämförbara konkurrenter inom den? Det finns jämförbara eller någon jämförbar teknik, men, men den räcker inte riktigt till och attraherar inte samma intresse som den här hydrauliska, oljehydrauliska tekniken gör. Den är unik, den kommer ur Karlskogas vapenverkstäder, väldigt snabb, väldigt unik i alla stycken. Och du presenterade det här er, ja, men den nuvarande strategin, att den är från 2018. Mm. Och hur lång förväntas fas 2 att vara? Du ber du visade lite här hur fas 2 kommer att se ut. Ja, så att fas två då, äm, innebär att vi, vi kommer att ta olika initiativ för att tillfredsställa nya ä, prospekt eller kunders behov av annan typ av teknik. Men vi kommer också föra in annan teknik för att sänka kostnader för att förbättra lönsamheten på, på lite sikt. Och sen kommer vi att växa. då. Äm, vi har som en målbild att någonstans runt 2025, 2027 omsätta runt omkring 800 miljoner och tillverka betydligt fler sådana här flödesplattor. Vi smiter in med en liten tittarfråga här. Hur ser er typiska kund ut? Ja, vår typiska kund är en, en, ett självständigt bränslecellsbolag eller ett bolag som bygger elektrolysörer. Så alltså inte nödvändigtvis inom bilindustrin, även om vi har kunder där också. Men de flesta kommer som Um, oberoende tillverkare av bränsleceller och vill ha en sån här flödesplatta utvecklad. Inte utvecklad av oss, men, men tillverkningsbar genom ett gott samarbete med oss. Då. Så det blir design för tillverkning. Och um, sedan så småningom då så um, kommer de här plattorna att bli inbyggda i bränsleceller som den här aktören så småningom säljer till Ofta fleets som det har varit hittills. Gaffeltruckar till exempel. Och bränslecellen används då i de här flottorna av gaffeltruckar. Och sen kanske det finns ett servicearrangemang runt omkring det här också då som, som gör att den som använder gaffeltruckarna, det kan vara Amazon till exempel, har en viss uppbackning från leverantören av bränslecellen. Och Impact finns ju inom vätgassektorn. Berätta mm. lite mer om er roll inom den här sektorn. Ja, vi är en liten aktör, men vi tillverkar en kritisk komponent. Vi gör en av de mest kritiska komponenterna för bränslecellen och elektrolysören. Och eh, nu när den här industrin börjar ta fart, ja, då, då vänder sig den här typen av bränslecellsbyggare, elektrolysörbyggare, till Bolag som Sälj Impact som, som är redo, som, som är up and running med en egen produktion som har bevisat sig men som också har förberett för att um, ta nästa kliv och växa. Och därför är den här Kaskogafabriken väldigt viktig för oss, för att den bygger ju förtroende hos de prospekter som vi pratar med. och De kan se här, framförallt de europeiska, att här finns det kapacitet och möjlighet att växa. Vi smiter in med ännu fler tittarfrågor ja. här. Är ni bättre i pris eller teknik jämfört med era konkurrenter? Ja, vi är bättre både med teknik och i pris. Själva möjligheten med den här Sell-Impact Forming är ju att vi ska kunna sänka kostnad, kostnaden för formningen ordentligt men även nedströms processer genom vår egen interna utveckling. Så att Vi kommer att bli, tror vi, mycket bättre på priset men också på kostnaden och därmed addera mycket värde till kunden samtidigt som vi bygger en lönsam affär. Och vad är det ni gör som inte konkurrenterna gör? Är det allt det här du berättade eller finns det utmärken i er på något speciellt sätt? Jag, jag tror att eftersom den här selling pack forming är så liten och nätt och låg i capex och opex så influerar det rätt mycket hur vi tänker och agerar som bolag. Så att när vi sett, har satt igång nu med att utveckla resten av produktionssystemet, Och då är vi ju väldigt mycket ute och letar efter någonting som ligger i linje med selling Impact performing litet så att vi får ett kompakt produktionssystem, eh, så lågt i capex som möjligt, så enkelt att hantera, Modellerbart och så vidare. Så att vi är ju lite grann en främmande fågel i den här industrin och eh, vi, vi lider inte så mycket av de referensramar som kanske finns i den här industrin. Så att jag tror att det här är lite grann av en, en, ett um, en, nerv, en innovativ nerv som vi har i bolaget som vi drar mycket nytta av. Vi fortsätter här. Vad är mm. mest lönsamt? Egen tillverkning av flödesplattor eller en försäljning av era maskiner? Alltså jag tror ju själv att lönsamheten är bättre i att tillverka och leverera flödesplattor. Och det är ju därför vi har ändrat strategin också, bland annat. Därför att har man en maskintillverkning, även om våran skulle bli stor, och det visste vi inte 2018. Men, men jag tror att en stabil, löpande verksamhet som bygger på flödesplattetillverkning med ett bra pris och en bra marginal är en attraktiv affär. Sen är det så här att om den här industrin tar fart på det viset som, som vi och många med oss tror, ja då kommer vi också att bli en stor maskinbyggare. Men vi kommer att bygga de här maskinerna till oss själva. Men kapaciteten representerar ju ett värde och det ska vi tillställa våra kunder. Och har ni några andra eventuella tillämpningar av er teknologi utöver flödesplattorna? Ja, det har vi faktiskt. Och, eh, man kan till exempel skära material. Eller, ja, precis, skära material va? Eh, så det kan man tänka sig att eh, man någon gång i framtiden kan titta på. Men, och kompaktering kan man också tänka sig. Men, men det är väldigt viktigt för oss som bolag att ha ett, ett väldigt skarpt fokus på det vi gör idag, bränsleceller och allt som vi jobbar oss in i elektrolysen, den typen av prospekt. Och är era flödesplattor aktuella för amerikanska Plug Powers elektrolysörer? Det kan tänkas, men jag tror att det är andra typer av plattor. De ser lite annorlunda ut i de elektrolysörerna. Jag förstår. Och om vi tar två avslutande, avslutande frågor, ja. vad är de största utmaningarna för er framöver? Ja, det är att växa, naturligtvis. Vi har haft tur och kunnat rekrytera väldigt mycket bra personal, och det, det ska vi ju fortsätta med. Men covid och kronan gör ju att det, det uppstår lite utmaningar här och där, Framförallt i värde och leveranskedjor. Förra året klarade vi oss väldigt väl genom att mobilisera väldigt starkt och vi lyckades få in grejerna. Så att nu har vi en fabrik, där den är bemannad, vi har utrustning och vi har råmaterial och det sträcker sig långt in i framtiden. Så att vi är väldigt väl förberedda för nästa fas och växa. Men det är klart att vi måste hålla ett vakande öga på allt detta. Och sen är ju vi en, en ganska ung organisation med väldigt mycket att göra, så det är ju väldigt mycket en tillväxtutmaning. Och avslutningsvis, vad är de största möjligheterna för er framöver? Möjligheten för oss är ju att just skala upp, därför att den här unika tekniken som vi har, som man kunde se på bilden här, den gör ju det väldigt möjligt för oss att tillsammans med prospekt och kunder verkligen realisera uppskalningen. Den går, ju inte. Den går kanske, men den är inte så lätt med den andra tekniken. Så att uppskalningen, det ser vi ju som vår största möjlighet med Cell Impact Forming. Och med de orden säger jag tusen tack för din presentation och pratstund här, Per, och Cell Impact. Tackar.